Så då var dörren målad här. Kanske borde ha målat några fler lager egentligen så. Men dörren var ju blå redan från början. Så att det var ju mest för att få den att skifta lite i färg då. Så att det blev en annan blå. Så att det får räcka med de lager som är lagda här nu. Det kommer inte matcha bilen så himla bra ändå. Eftersom resten av bilen är väldigt matt. Men ja. Det är åtminstone samma kulör som det var original i alla fall. Så att någorlunda matchar det kanske. Mer än att inte göra någonting. Nu tänkte jag att nu är det ju att få tillbaka de här listerna här igen då. De två listerna vi har tagit bort. Den ena är ju här nere. Dörrlisten. Och sen är det ju där uppe då vid fönstret här. Har vi tagit bort en list också. Så att då borde man, det är mycket man borde, men då borde man ju ha sett till att liksom ställa av de här listerna. Någon form av uppsnyggning, någon silikonmedel kanske, eller till och med kanske målat listerna också. Men nu behöver jag flytta på den här skiten, jag vill sätta ihop grejerna. Så vi börjar väl här då. Här har vi ju den nedre listen, ser ut så här. Och det verkar som alla de här plastpluggarna, där är en som har gått sönder i för sig. Men de flesta här är hela. Det är den längst bak här som är lite trasig. Men den är helt på ena sidan så jag hoppas den kommer sitta ändå. Och man ser ju här att det är baken. Den är ju lite vinklad så det ska ju vara vinklat med dörren. Så man inte sätter den så då. Utan den vinklade änden på bakdörrslisten ska vara bakåt då. Så är det väl förhoppningsvis bara att trycka in här. Så, där sitter den på plats. Då var det ju nästa list då. Det är ju fönsterlisten. Och här är det ju då ganska tydligt hur den ska sikta. För den ena listen är ju kvar här på det här tjuvfönstret eller vad det brukar kallas. Så, vi kollar här bak först. Det finns två stycken här ställen där plåten går ut. Och det finns två stycken krokar på den här också. Så det här ska man ju liksom lyckas hänga över dem. Och det här gummit också då. Över där i och trycka ner den och sen lyfta upp den här listen som sitter kvar här. Jag tror att vi börjar här bak för det kommer väl vara det svåra. Så försöker vi jobba oss framåt sen. Eller du passar in den lite här och tänker ut med dörrsidan och den här listen här. Hoppas vi att får man ju vara väldigt försiktig här. När man har en sån här liten och vass skruvmejsel så man inte skär sönder någon list här. Men vi får väl se om min taktik här funkar. Känns som du har fått på plats den målen i alla fall. Och resten av listen är lite längre fram. Har ju nästan av sig själv hoppat på plats. Men det är bara att slå ner den lite granna. Så sitter du där också. Grym! Då har jag lite märken kvar här som jag inbillar mig att listen skulle täcka här uppe men som syns. Men ja, det får bli som det blir. Det är likadant här i framkant. Så, då var det dags för framdörren här då. Nedre list här. Här är det ju två olika ändar på den listen också då. Så här kan man tänka den spetsiga ändan. Ska ju vara framåt för den ska ju då vika in sig när man öppnar dörren. Och den här lite trubbigare ändan då ska ju möta listen i bakdörren. Så att ja, likadant här. Man borde ha gjort rent de här. Mycket man borde. Så, där sitter den på plats. Och så är det bra att kontrollera så att den sitter liksom lagom långt fram och bak då, för
Om den sitter till exempel för långt fram här så kommer ju när man öppnar dörren så kommer den att haka i framskärmen då. Och då drar man sönder den klipsen där. Och ja, här bak blir det väl ganska uppenbart om man, när man försöker stänga dörren att den hakar upp sig. Här listen på framrutan. Det här är ju inget krångligt. Den är bara nedstucken. Så det är ju mindre komplicerat än bakdörren. Det är bara att se till att hamna i rätt spår här och trycka ner. Då ska den ju sitta där då. Vi ser om vi börjar i bakkant istället. Så gick det mycket lättare. Så det är väl tipset då. Börja här i bakkant. Och gå framåt. Så. Ska det gå bra. Nu är listerna på här. Låset ska vi från den andra dörren när det är urmonterat. Men vi vänder på dörren och skickar ihop lite grejer här också. Bara för att hålla reda på vart det ska sitta någonstans. Det här är ju dörrgenomföringen i alla fall. Den sitter med gummit. Och den här gäller ju att man drar rätt så att inte rutan åker upp så här. Högtalarkablar tar vi fram här också. Frågan är vart denna ska gå. Då hissar vi upp rutan här i sista då. Och då är det ju minus på grå-röd kabel, grå kabel med röd rand och plus på den blåa kabeln här. Där är rutan i topp. Jag tror att vi ska ge oss på här istället nu. Själva låsmekanismen här ska ju flyttas över från den gamla dörren. Så då har vi improviserat ihop ett litet arbetsbord här då. För att få ut de här grejerna nu då så sitter det ju en plastskena här inuti som fönstret går i. Hålls väl av de här två. Så vi börjar väl lossa här lite grann för att få ut den här skenan till att börja med. Så, då var den här skenan ute då som fönstret sitter i bakkant och fönstret går ner i. Där är ju det stället den är fäst i då i bakkant. Bultarna här under själva låsmekanismen. Här har vi då det vi ska plocka ut inuti dörren. Lite svårt att filma här och greja samtidigt så vi tittar på grejerna när de är ute. Så då har vi lite låsdelar ute här. Dels den här stången som hakar i här och som hålls inne av den här. Så lite recap här då är ju att, och tips om hur man tar ut den här låsmekanismen är ju att de här två torksbultarna här bak, när man har tagit loss dem. Det är de som håller den här. Då kan man slida den utåt, alltså framåt i dörrens riktning. Då kommer ju den ut och då är ju låskistan på väg ut. Då bör man ha lossat den här piggen. Den sticker ner in i en svart flärp här inne. Där sitter den då. Så det är bara att dra den rakt ut ur den. Så kanske. Den då. Den går in i mitten på den. Det är ett plastgångjärn eller vad man ska säga. Som hakar i här då. Och den är ju då lite svår att få loss i den ända. Men när låset nu är på väg ut. Den hänger ju ner så då. När låset väl är på väg ut så flippar man ner det lite så. Och då kan man lyfta ur den. Och sen så är det bara välta låset så här för att få ut det ur det här hålet då. Där är den ute. Så går vi vidare till att sätta i låskolven.
tänkte bara visa på de här fönsterskenorna här då. Här är ju den skenan som kommer från denna dörren. Och dels kan man se här framme då att dels har den ju de här skruvarna här bak som man skruvar vid låset. Men dels har den också den här flärpen som man skruvar fast då. Och så tittar vi på den dörren som vi tog av, den här 944. Den har då ingen sån som sticker ut här framme, utan den har bara de här på baksidan. Fästena då. Dessutom har jag märkt lite andra skillnader här då. Och det är ju inuti dem. Så ser kanalerna lite olika ut. Den här är ju gjord för att rutan ska gå rakt ner i plasten här då. Medans den som satt på 944 här då. Har ju en bredare skåra här. Och den här listen i tätningslisten som sitter hela vägen upp i dörren. Den gick ju ner här i då. I den här. Men i denna dörren så slutar tätningslisten precis, ja, precis där nederkanten på fönstret är, när det är helt öppet, längst upphissat helt enkelt. Så att jag kommer nog sätta tillbaka den här eftersom vi inte har någon gummilist som sticker ner. Annars känns det ju kanske bättre med gummilist som sticker hela vägen ner. Men nu när vi inte har någon gummilist så sätter vi denna skenan då. Så två olika varianter i alla fall. Tänkte jag bara visa upp här. Så jag märker också då att de här skruvarna i bakkant på dörren här är olika på de här. I den här så sitter det ju ett sånt här bläck här. Och det är vanliga bultar. Medan på den andra så var det ju den här som gick rakt in i plasten, och den har ingen sån här metallskena den andra. Så att ja, bara ytterligare en liten detalj som skiljer dem åt. Så jag har tråcklat in den här upp ovanifrån, stuckit ner den och lirkat in den. Så nu gäller det bara att komma tillräckligt långt bak för att den ska väl vara med det hålet. Och sen så är det ju också det att den ska ju fästa bakom någon metallflik här, så vi får se om vi lyckas. Det känns som att den ska ännu längre bak på något sätt här då. Men jag vet inte riktigt hur det ska gå till. Så att vi får se här om vi kan hitta något läge. Så, nu har jag äntligen fått den här rännan på plats. Gällde, jag vill förstå om de har ändrat den här designen, för den här var riktigt krånglig. Gäller ju att få den tillräckligt långt bak. Och då är ju själva den här kroken som hakar på handtaget där då. Den är ju vägen för den. Liksom, den delar ju på sig så här plasten. Och den här är svårt att komma in för att du ska runda den här kroken till dörrhandtaget och in bakom skenan, fönsterskenan, och den som är mot innersidan på dörren behöver man också trycka ut lite grann då för att kunna sen komma hela vägen upp då, för att man måste vara tillräckligt långt bak för att den här för att fönstret ska liksom gå ner i skenan helt enkelt. Och att man ska kunna komma åt den här, sätta i den här skruven här uppe då. Och sen så ska man ju få i de skruvarna här bak också då. Men ja, vi är inte riktigt där ännu. Så får se om vi kan fixa till det här lite grann. Jag börjar få lite koll på det här i alla fall, men vi får försöka lite till så vi hamnar i ett perfekt läge.
Så, då har vi fått på den här översta här. Någorlunda rakt in. Jag hoppas vi att vi får i dem här i bakkant också då. Så att de ska ju sitta här längst ner. Hjälpa till att hålla lite kanske. Det var ju inga hål då som möttes. Så. Ja, vi får göra ett nytt försök. Så, skickar jag ner den och justerar lite. Satt i den här skruven först. Här nere. Och sen skickar jag i den i överkant då. Så gick det lite lättare här. Ska vi se om vi får i den andra här nere också. Så är ju skenan helt tillbakasatt. En T25 med ett riktigt skaft på hade man kanske haft nytta av att skaffa sig när man håller på med det här. Så man slipper hålla på med de här små verktygen här. Men. Det är väl snart gjort detta förhoppningsvis så. Så, och så drar vi den här upp en sista gång. Den sitter. Så, då var rännan tillbaks. Då borde man ju egentligen testa skicka ner fönstret och sånt här. Men ja, det får bli en annan dag. Sätta tillbaka den här kanske. Så, rännan är tillbaks. Vi kommer inte koppla elen här idag. Vi kommer inte gå och hissa fönstren här nu ändå. Så att vi kanske kan sätta på dörrsidan så. Bara för att hänga tillbaks det lite granna. Sen får vi ju komma tillbaks hit då när vi ska koppla elen och hänga av dörrsidan igen och fixa med det. Så hänger vi tillbaks inredningen här bara så länge. Så, då har vi inredningen här då. Och kablar som ska anslutas. Den här är ju den här kabeln till lampan där bak. Och sen är det ju kablarna till högtalaren då. Så det är ju de här kablarna till högtalaren. Men vi kommer inte koppla in något av dem nu utan vi bara hänger tillbaks här. Det man däremot kan kolla är ju så att den här vita plastskydden sitter rätt här. Annars kommer det bli besvärligt. Så. Hoppas vi väl att det sitter bra där. Hänger upp dem lite grann så de inte är i vägen. Det är första steget då att guida den här låspinnen då. Genom hålet här. Och i bästa fall kanske den åker ner. När man hänger på här, men så tur ska vi inte ha idag. Där hoppar den i hålet. Det gäller att alla de här pluggarna träffar hålen här sen då. Det ska ju vara två stycken här framme. Jag har bara en hel kvar. Det är en där bak vid lamphålet. Och sen så är det ju i underkant också då. Att de ska träffa. Så att nu är den påhängd i alla fall. Och där tänker jag väl pausa där. För det ska ju alltihopa ska ändå av igen sen när vi fixar med dörrarna. Så att